Och då är vi här vid södra fronten. Jag fick ta och använda min kniv för att pika mig hit. Vintern har kommit. Det gör det ganska problematiskt för oss. Än så länge har inte marken frusit. Det är lerigt men det är snö vägen, så det kan vara svårt att hitta minorna bara med ögonen så att säga. Och det jag har framför mig här är TM62P. Det är alltså en plastmina. Den har väldigt lite utslag i metalldetektorn. Metalldetektorn har varit lite problem. Dels på grund av snön med batterier så blir det problem. Dels är det som det är över hela fronten eller tidigare ockuperade områden. Extremt metallkontaminerad mark. Det är mycket splitter och liknande här. Så att metalldetektorer, ja, när de funkar så funkar de. Annars är det fram med kniven då. Det ser vi på den här. Det är alltså en mina helt i plast. Vi har bärhandtaget kvar. Det kan vara bra och dåligt. Det gör det lite enklare för oss om vi ska dra den. Om vi vill nyttja den. Men det kan också vara en indikator på att den är försåtsminerad. Så att det ligger någonting under den. Här har vi tändaren MWP. Och där hittar vi den enda metallen i den här minan. Det är en liten fjäder. Så man får vara lite extra försiktig. Särskilt i området runt omkring. Vet inte om det finns några truppminor här. Har inte hittat några nu i alla fall. Men det betyder inte att det inte finns några. De små PM:n. Men den är redo. Vi har grävt ett hål. Ska vi dra den. Tanken är ju då att de ska återtas de här minorna så att ukrainarna kan använda dem. Och vi ser där har vi en mina där borta. Och vi har flera i den riktningen. Så att jag befinner mig troligtvis just nu i en minlinje. Mitt i en minlinje med vad vi i alla fall vet 2 stycken parallella linjer. Som ni ser, det är ganska grisigt jobb. Ja, ni ser hur det går. Jag har precis börjat min lane. Redan får man rensa bort saker från sin kniv så att man ska fortsätta och få det i djupet om man vill. Hittar vi en, det var lite svår att se, så den har vi tagit fram till nu. Vi ser att det är ett väldigt tjockt lager av jord ovanpå den. Så nu har den ju varit här i över ett år troligen. Eller ja, det vet jag att den har varit över ett år. Det måste den ha varit. Men det här tjocka lagret, det är tillräckligt tjockt för att kunna dölja en truppmina ovanpå. Nu ser vi att det är ju rätt tändare och inte en truppmina som är sett tändaren. Men det finns också tendens att sätta truppminor vid sidan av tändaren. Så att då ska jag vara lite extra försiktig på det. Och så ska vi jobba oss runt den så vi kan återta den här minan så att Ukraina kan använda den. Så efter lite extra undersökning så ser vi här att minan är inte armerad. De har alltså inte tryckt in den. Och då hade en amröja som inte blivit så gammal hade tyckt att ja, men då är den ju safe. Det är den verkligen inte. Det här är en indikation på att det är en fälla. Ser man någonting som avviker från normalbilden som det här sättet, att den är säkrad, då ska man vara extra försiktig faktiskt. Så man får tänka lite bakvänt där. Så det här är ett problem för oss. Men det kommer vi åtgärda. Men en liten rolig grej att den här bärhandtaget här,
Här ser du en liten pinne som håller ihop bärhandtaget. Denna ser ut att vara i plast, men det finns faktiskt de som gjort det i metall. Och det är en liten rolig grej att man gör en fantastiskt trevlig metallfri mina och en väldigt lågmetallisk mintändare. Men sen så har någon underleverantör som gör bärhandtagen lyckats sätta i metall i bärhandtaget. Nu är det inte så på denna, men det finns sådana med den varianten också. Det var lite rolig kuriosa hur fel det kan bli ibland. Här ser vi någonting med den här minan här. Det här är ett problem för oss. Här har vi det. Hög sensitivitet. Och det är precis att den plockar upp den på den högsta sensitiviteten. Och då tänker ni också att den här är ju faktiskt frilagd också. Så hade den varit under marken så hade det gjort ännu mindre utslag. TM62P, ett stort problem.